Dan sitter där inne och pratar med sig själv. Kolla in där. Ja, skål. Alltså, vad kul att du och jag kunde träffas. Jag har liksom sett det här skitlänge. Fan, du är så jävla skön energi alltså. Skål. Ja, eller hur? Skål. Dan, vad gör du? Fan, Harry, vad fan gör du? Skulle inte du sticka? Vad fan kom han för också? Nej, men vadå? Jag hörde att du snackade med dig själv så jag började filma lite. Ja, men vad fan, det är ju jävla... Vad gör du för något? Jag har en kamera i handen. Vad fan? Skulle inte du gå på dejt? Nej, men vad fan, jag skulle... Jag skulle inte gå på dejt, eller alltså inte... Sitter du här med en knulldocka, Dan? Nej, du fan, det där är... Jo, det där är en knulldocka. Nej, kolla, nej, vad fan är det här för något? Nej, fan. Kolla, det står... Juicy pussy and anus. Ja, men anus. Vad fan... Dan? Ja, men vad fan, vad är det? Handlar det här om egentligen? Vad då handlar det om? Vad fan snackar du om? Det är kolla, det är ju en riktig knulldocka. Nej, det här är Isabel. Vadå Isabel? Och det heter ett namn också. Nej, vad... Ja. Dan? Vad i helvete? Ja, du kan inte bara täcka över och tro att det här är okej. Gå hem till din fru istället, din knulldocka. Men gå hem till din fru då! Du gör mig illa!